Står som en palm där uppe. Jag har aldrig sett någon bli ett träd i denna. Nej, men det hade varit kul. Jag alltså, önskade det med det här. Alltså jag vet att det hade gjort det här spelet typ omöjligt. Men jag hade älskat om bara sånt random skit hade hänt. Som? Att bara typ saker hade spanat på weird ställen. Det bara står ett goddamn träd uppe på det här. Okej, okay, tunna. Tunna. Jag har ett bra ställe för dig, Anton. Okej. Okay. Följ mig. Är det du som är den? Ja. Varför följer du efter mig, Anton? Här inne. Och du? Åh, oh, men fan. Nej, det är för helvete! Oh my god, vi har en. Ja, god damn. Titta på den. Helvete. Överlevde du? Nej. Nej,